Hej allihopa och välkomna till en ny Try Not To Get Mad Challenge. Jag vet att det är inte så länge sedan jag la upp en sån video, för jag brukar inte lägga upp såna. Nej, men det här blir sista Try Not To Get Mad innan den första blir ett år. För nu i oktober kommer jag nog inte köra en Try Not To Get Mad. Nej, det tror jag inte, nej. Då ska vi ha en Try Not To Get Mad på sin kanal igen. Det är samma sak som här, vilken slips är bäst, och så, nu så här, vilka av de här glasögonen är bäst? Vem fan bryr sig om det? Ja, jag är med nu. Jag är väldigt lätt att bli med. Ja. Men vi kör igång nu. Win this time today. Nu måste vi win this time, men det kommer bli jättesvårt. Nu kör vi. Ja, let's do this. Så. Hej igen allihopa. Ja. Det var det ju inte. Nej. Ja. Nej. Vem fan bryr sig om vilka glasögon som helst? Vem fan bryr sig? Jaha, nu var jag med igen. Jaha. Det är för svårt när det är en sån video. Det är alldeles för svårt. Okej, jag förlorar igen. Jag blev lös. Ja. Eller blev lös, jag förlorade igen. Ja. Om jag gillar, kommentera, prenumerera, ses vi i nästa video. Ja. Nästa fredag börjar min... Fredag nästa vecka börjar mina romaner. Missa inte det. Hejdå.